Nej, men hej! Nej, men hallå där! Vad gör du här? Hur mår du? Allt jättebra. Precis började som pedagog på förskolan här borta. Jaha, vad spännande. Ja, jättekul. Men kan inte vi bara ta och ses någon dag? Nästa vecka? Ja, bra. Bra. Hej då. Kul. Hej, hej, hej. Men herregud, vad har jag träffat henne någonstans? Vem är människan? Det står still i pallet.